Shall we begin? Let's begin now. Hej allihopa, välkommen tillbaka till en ny video. Och idag befinner jag mig hemma hos Samer Alvaro. Eller just det, Sam. Sam heter han. Jag får inte säga Samer, han heter Sam. Och idag ska vi göra om hela musikvideon. Förra gången hade vi för lite greenscreen. Så mina händer gick utanför greenscreenen, du vet. Och då fick Samer sitta och redigera jättemycket. Han blev skitarg och kalla hit mig igen helt enkelt. Sådär. Men tröjan finns nu att köpa. Länk finns i beskrivningen. Och väldigt många av er har gjort fel. Så Samer, hur ska man göra för att beställa en sån här skön tröja? Yes, du knappar in det på www.ortenstore.se. Och så lägger du in produkten i varukorgen. Genomför köp med Swish. Och sen efter så kommer du komma en sida, så scrollar du lite ner och så ser du Swish-nummer. Så du måste swisha numret, för annars får vi ingen betalning och då skickas inte din tröja. Så det är alltså det som har blivit väldigt mycket fel, att folk har lagt beställningar, folk vill köpa tröjan men de har missat Swish-numret och därför kommer det inte komma någon tröja. Så att nu vet ni det, har du beställt en tröja så vet du att du har gjort fel helt enkelt, fall du inte har betalt via Swish. Så att, ja, när ni beställer tröjan, glöm inte skicka in lite flus. Sådär, eller? Flus, cash, para, vad ni vill. Okej, så här ser det ut nu så här. Vi har alltså riggat upp en fet jävla green screen. Två studielampor. Så det blir nice. Gång till fram. Kolla så att inte händerna åker utanför bara. Nej, det gör de inte. Så här kan jag stå, eller? Ja, vänta. Ställ dig mellan lamporna. Ställ dig mellan lamporna. Testa. Sträck ut händerna. Okej, nej, det är bra. Jag kommer inte stå så här. Plocka äpplen ifrån träd. Gå lite närmare. Åh, titta vad jag är här. Du vill ha en cykel, va? Ja. Okej, fett. Var har du fått den cykeln ifrån? Grejen var så här, alltså, det fanns en stor och en liten, men jag tänkte jag tar med en liten bara, du vet, så det går fort. Den stora, det var liksom, den satt fast, den lilla, du vet, den bara stod där och jag frågade den här ungen om jag kunde låna den. Så började hon gråta. Tänkte jag bara, ja visst, men jag kommer snart, vad fan. Så hon är där nere nu och lipar med sin mamma, så vi fixar detta snabbt, va? Jag vet varför du tog den. Varför? För varför ska man jobbis? Varför ska man jobbis när man kan robbis? Nej, men alltså jag robbar inte småbarn på cyklar, alltså. Det gör jag inte, utan hon fick ju... Jag tog en swishnummer och ska swisha sen. Så det är lugnt, alltså. Men ja, jag har i alla fall en cykel. Avmärket Cinderella Sierra. Och det ska vara jävligt bra, alltså, det här märket. Det är inte, det är äkta varor, du vet. Det är bra cykel, alltså. Så. Och green screen har vi. Lampor. Vi har Sam som gör lite grejer. Och vi har Clueless också. Så allting är redo, liksom. Det kommer bli riktigt nice. Okej, käften, nu räcker det. Hej, när ska du ta dig masken? Aldrig. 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 När ska du ta dig förhuden? Det, om du får 100 000 prenumeranter, tar du av dig masken då? 100 000 subs. Ja. Det du berättade sist, subbar. Ja. Subbor. Ja, jo, vi får se. Alltså, grejen är så här. Jag tror inte de vill se mig utan mask, du vet. Står du och menar, jag tror jag blir bannad på YouTube då. Det är bättre med mask, du vet. Men vi får se vad som händer, alltså. Vi får se. Okej, nu ska vi spela in musikvideon. Så får vi se hur det blir helt enkelt. Men det kommer bli fett nice. Jag hoppas att ni tycker det är kul när ni får hänga med och se såna här behind the scenes när vi håller på att göra lite såna här grejer. För att jag tänkte att försöka vlogga så mycket jag kan dagligen. När det finns något intressant i mitt liv och vlogga. Jag tycker det här är ganska intressant. I alla fall för er som håller på med musik och vill se hur det går till. Lin. Är det varmt? Vad gör du, bro? Fixa green screen, bro. Okej, ska vi börja med cykelscenen eller? Ja. Nej, jag måste se hur det ser ut. Varför nice. Blir du rädd? Alltså, hon gör bara matcher. Hon är astöntig. Men vi får inte ha med däcken. Okej, så först måste vi fixa ljuset nu för att det får inte bli skuggor här bakom. Så att ni som håller på med green screen, där har ni ett tips. Det är viktigt att veta att kommer det skuggor där bakom blir det jättesvårt att redigera det sen liksom. Lite skuggor kan man ha, men blir det för mycket så blir det blir bara knas. Min hippopier i matkoma, det är för mycket fett. Jag rullar fram i slangen, betongen är som en cykeldäck. Allt är det action, kan inte ingen stoppa mina trick. Ska bära Sverige på axlarna, slappar i Berlin och Beach. Jag slappar på mål, flyger fritt som ett flygplan.
Grymt. Ja, ni ser. Smasko, an international famous baby. Nej, vänta, jag måste bara kolla. Holly! Ser livrädd ut. Nej. Så, nu har vi spelat in allting till musikvideon, så det har blivit fett nice. Vi hade bara de sista grejerna vi behövde göra. Jag vet inte hur lång den här vloggen blev och sånt där, men jag ville ta med kameran i alla fall. För att jag vill köra lite mer så här vlogs och snacka lite mer med er och sånt där, så ni får se lite behind the stage och sånt där. Men nästa vecka ska jag upp till YouTube-huset, jag kommer ta med mig kameran. På tisdagen ska jag till Stockholm också och spela in med SVT, barnkanalen Random Mix. Så missa inte det på tisdag, för det kommer vara live tror jag. Och sen veckan därpå kommer jag åka till Egypten och då tar jag med kameran också. Så det kommer bli mer vlogs och massa roligt så här på kanalen. Men glöm inte av att lämna en like ifall ni diggar det. Att jag ska ta med kameran lite mer, lite oftare, så ni får hänga med i livet. Kommentera någonting fett och så ses vi i nästa video helt enkelt. Min hiphop ger i matkoma, det är för mycket fett. Jag rullar fram med slangen, betongen är som ett cykeldäck. Allt är det action, kan inte stå still. Allt är smartast i rummet, Michael Scofield. Ta mig ljus situationer för jag tänker smart. Får alltid folk till att skratta så som Kevin Hart.